Varför inte chat roulette när man ska vara JOLO? Exactly. Hej allihopa och välkomna till den här vloggen. Här står jag och digger till min egen osläppta musik. Snart ska jag åka in till T-centralen och möta upp Pontus Sundström från Malvin Studios, för han ska bo hos mig. Ända tills på söndag. Vi får se hur många vloggar jag gör. Ska försöka göra en varje dag. Det ska bli skoj. Så får jag lite cash nu. Jag ska snart dra, men jag känner så här sånt jävla flow. Så jag... Den här melodin som spelas nu, den kommer jag på nu. Så jag har så jävla mycket i mig nu som måste ut i musik. Men jag måste dra tyvärr, så är det. Nu har jag hämtat upp Pontus. Äntligen. Det är varmt och fan. Ja, och jag tog en dålig tröja idag. Nu sätter vi in nyckeln i hålet. Det där lät bra. Ja, och så trycker vi in oss. Nu sitter jag här och vi ska spela in podcast. Pontus fick sitta där uppe i mitt rum och jag fick sitta här nere för att det ekade i Skype eftersom att vi hade två mickar. Men nu ska vi spela in. Vi är ute igen. Woho! Vad har vi hållit på med? Nu har vi spelat in podcast. Eller inte jag, utan det var en här... Men du var ju med. Ja, just det. Jimmy Dali. Just det. Jimmy Dali var du. Jag bara nej, slutade lyssna. Ja, precis. Du satt bredvid. Jajamän. Och nu är det dags för... pizza! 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 Min dator kraschade ju medan jag spelade in, men tur var att den återskapade sig själv. The magic of computers. Min inspelning. Ja, så det var bra, jag fick lite panik, men det gick super. Vad hade hänt om det hade gått, alltså om det försvann? Vad hade du gjort? Alltså jag hade ju ställt in mig på att den hade försvunnit. Så jag satt där och typ ville nästan gråta. Ja. Nej, men jag vet hur jävla sur Jakob blir då. Har det hänt för? Nej, ja, inte riktigt så, men han brukar liknande saker kanske har hänt så. Okej. Okay. Att jag har fuckat upp någonting. Då? Nej, men han blir så arg. Vi älskar dig, Jakob. Ja, men du är lite för arg. Mer kärlek, mindre ilska. Ja, men om jag inte hade kunnat rädda det så hade det inte blivit något avsnitt, antar jag. Nej. Och det är jobbigt. Då hade man måste dubba in i röst efterhand. Ja, precis. Så två timmar. Två timmar, då står du bara instämd på saker då. Du vet Joel Adolfssons podcast med... Ja, han har ju en podcast i alla fall. Ja, jo. Och det han, den andra snubben som klipper också. Alexander. Ja. Han berättade för mig på Thumbs Up att... Eller han berättade för hela publiken att det var 10 minuter i slutet av ett avsnitt som hans röst försvann. Så han fick dubba det. Men det är rätt bra. Ja, men det gick jättebra ändå. Nu har det gått flera timmar sedan vi käkade pizza. Och det är dags för chat roulette. Vi fick feeling för det. Vi ska vara lite 2013 var min senaste chat roulette video kom ut. Där. Nej, så vi ska vara lite JOLO. För ja. Som sagt, för nu får jag till Stockholm och det här är min JOLO trip. Jag kommer ta varje dag som den kommer. Och vara helt sjukt JOLO, helt enkelt. Så att... Varför inte chat roulette när man ska vara JOLO? Exactly. Det gick inte så bra att spela in chat roulette skiten. Det bara fuckade upp sig. Men ja, vi hade kul där i alla fall. Vi såg tyvärr för många dicks. Men nu ska vi sova. Vi ska upp tidigt imorgon och åka till Splay-kontoret. Vill du säga ett par ord? Ah! Ja, jag kunde verkligen inte ha sagt det bättre själv. Ses imorgon.